Vad finns det mer att filma? Taket i Lars, för detta sovrum. Vattenläckan från en höstkväll då rören på övervåningen sprang läck.
Du är en av de drivande kring, du är ordförande. Går det att kombinera den verksamheten med din egen? Ja, det är väl ens förhoppning. Annars hade man väl inte gått in i ett sånt här projekt. Men det är klart att det har varit väldigt mycket arbete. Speciellt den första tiden. Sommaren gick vi åt till att arbeta med det administrativa. Och ja, sådant här med snickeri och... Vi har en liten ledningsgrupp. Det har vi, ja. Vi har en styrelse där vi är 6-7 personer. Och där den fungerar på det sättet så att det finns representanter från de övriga två grupperna som är gallerigruppen och evenemangsgruppen. Så att man på det sättet ska kunna hålla en kommunikation mellan, mellan alla medlemmar. Därför att de flesta är då med i någon av de där grupperna. Och alla har varit med om att bygga upp det här som ni har? Ja. Det har varit ett kollektiv.